Filip Björfors heter jag, 16 år gammal och åker landslaget Bukbist. Den har gått bra. Jag förra säsongen kom jag femma i totalen på Europacupen. Och detta året kom jag fyra. Så det är ju en förbättring. Lite närmare, men jag är nöjd. Det skulle nog varit tävlingarna här i Åre. De första Europacup-tävlingarna, de två, tog jag ett brons och en silvermedalj. Det var kul att sitta där på hemmaplan. Det skulle väl vara lite mer konsekvenstänk. Fått lite mer, börja tänka lite smartare, lägga upp träningen bättre. Fått ner åken, fått ner farten lite mer. Jag har haft lite problem med att jag åker väldigt snabbt. Så det jobbar jag på fortfarande, men det är väl det bästa. Men nu är det ju att vinna OS. Det har ju varit min dröm sen jag var liten. Så det är det jag siktar mot. Men sen senare så, jag vet inte riktigt. Vi får se. Någonting med skidåkning säkert. Det skulle nog varit, jag har ju haft den här drömmen med att jag ska vinna OS. Väldigt länge, sen jag var liten. Så såg jag grabbarna i landslaget åka OS. Och då blir man motiverad. Och då tänkte jag att dit ska jag. Så det är väl det som driver mig. Sen veckan. Det måste vara att jag bjöd min lillebror på en bulle. Det händer inte ofta. Det gjorde jag. Det var 100% snällast.